I den här genomgången ska vi göra uppgiften hur många tändstickor finns det i varje ask. Om det är lika många i varje, då ska jag rita lite tändstickesaskar här. Då har vi, ser det ut så här. Och så står det plus, så är det 5 tändstickor och det är lika med 5, 10, 15, 17. Och vi ska teckna en ekvation som passar till bilden och sen lösa ekvationen. Och då har vi varje ask här är ett x, för vi vet ju inte hur många tändstickor det ligger i varje ask. Det ligger lika många tändstickor i varje ask, men inte hur många vet vi inte. Nu har vi fått en ekvation här. Vi adderar ihop det här. X plus x plus x, det är askarna, plus 5, det är 5 tändstickor, är lika med 17 tändstickor. X plus x plus x kan vi skriva som 3x plus 5 är lika med 17. Här har vi vår ekvation och nu ska vi lösa den med hjälp av balansmetoden. Och har du glömt balansmetoden, gå in på min hemsida Dalles Matte och kolla på balansmetoden, genomgång på det. Så kommer det att hjälpa dig. Motsatt räknesätt till addition är subtraktion, så då tar vi minus 5 på båda sidorna. Skriv rent, 3x är lika med 17, minus 5 det är lika med 12. Och 3 gånger x står det, motsatt räknesätt till multiplikation är division, så då dividerar med en 3 för att kunna få korta bort 3:orna i vänsterled. Så x är lika med 12 dividerat med 3 som är 4. Nu kan vi kontrollera och se om vi har räknat rätt här. Om vi säger då att x är samma sak som 4 tändstickor, så då har vi 4 plus 4 plus 4, det är ju 12 tändstickor, plus 5 är lika med 17 tändstickor. Och det är precis det vi har i högerledet. Så lösningen till ekvationen är x lika med 4.